Hallo, hallo, German Scientist her. Eller ikke, som jeg heter i virkeligheten. Det var et konstigt intro, men whatever. Det her er en kort liten free-for-all på Newtown, og varför låter det som om jag sjunger nästan hela tiden? Jag vet inte. Jag tar det lugnt här i början. Jag vill verkligen inte dö det första jag gör, så jag stannar där jag spanade ett par sekunder. Jag får syn på en kille här och skjuter honom. Vilken underbar kommentering. Ja, och så ser jag en kille där och skjuter honom. Och så är det Novagas här. Och så ser jag en kille där och skjuter honom. Nej. Jag kan nog kanske lite bättre än så. Jag får upp mitt spyplane efter 3 kills. Och det ska man alltid dra in så fort som möjligt. När man kör free for all, speciellt på Nuketown. Jag kampar ganska mycket i den här matchen. Det är inte så att jag sitter i ett hörn direkt och väntar hela tiden på att folk ska komma till mig. Men när jag fick upp en spyplane, jag tänkte, jag menar, du ska ha jäkligt tur också om du ska springa runt och skjuta alla på Nuketown. Och det ska gå riktigt bra. För att du kan aldrig veta vart alla är, och då ska det vara riktigt dåligt folk du kör mot också. Om de inte kan... Eller ja, om du inte vet hur du ska springa. Jag vet inte, jag är inte så bra i alla fall. Så jag tar det lugnt. Kan man säga att jag kampar, men jag såg hela tiden vart de var på radarn. Så jag utnyttjade det och höll mig på den sidan här bak vid bakgården. Och fick jag både en Blackbird och en Chopper Gunner. Och det var ett misstag att kalla in Choppern där. Jag tänkte kalla in min Blackbird, men så jag vet inte vad jag tänkte. Det var ett misslyckande i alla fall. Jag hade kunnat gått flawless på den här matchen om jag inte misslyckades med det där, men det är ingen fara. Jag skjuter dem ner min lilla Chopper Gunner. Jag vet inte hur mycket kills jag fick med den, men par stycken spanar. Jag har dött en gång, som du ser. Skjuter min Blackbird, vilket hjälper. Får lite fler kills, fast det var jäkligt dåligt siktat. Men här kommer det roligaste. Oj, vad jag snurrade med utsikten. Där, 3 deaths har jag. Och jag har en kill till, så vinner jag. Och... Nej, helt fort. Vad dum jag är. Sådär, vann jag. Och, som ni ser, är det här inspelat med Theater Mode ihopklippt. Och det ser buggigt ut. Visar inte vem som vann. Men det var jag i alla fall. Ni såg där nere. Jag fick 1500 poäng. Jag ska försöka lägga upp en video varje vecka, fredag eller lördag. Så ni får hålla koll på det. Ciao! Jag ser hela tiden bakom mig på radarn också, så att jag vill liksom... Ja, börja om.